Är det okej att ta en bild? Visst. Hon är ett sånt fan. Säg cheese. Cheese. Så Anders, hjälper du mig att ta fram albumet? Han ser ju bäst hemma, han. Brorsan! Välkommen. Det är fullt hus, som vanligt. Välkommen! Hej, mamma. Oj, vad gammal du börjar se ut. Klä på Persson. Vi får se din tröja också. God jul! God jul! Varsågoda! Det är inte varje dag vi ser en världsstjärna här i de här trakterna. Måste du stå så nära, Anders? Helvete! Jävlar! Kör! Det blir en dag. Är det något med henne? Vi stannar utom jag. Simon, stanna! De vill inte att vi pratar om sånt som jobbigt. Det är lite av en jultradition här. Det kanske är dags att de bryter den nu. Jag tror på dig när vinter smälter till sommar. Ja, jag tror på dig när det vita blir till svart. Jag tror på dig. Men vad fan är det där för något? Det är din pappa. Är det något barn som har gjort det?